Jag ska vara lite där. 1323 för formatet 2c men formatet 2a och 2b är 1426. Eh, Bestämtalet a i ekonen 5x plus 4 i är lika med a. Så att uttrycket 4x plus 4... 5x plus 4 i minus 3 för värdet 9. Eh, det betyder att den här, den här är lika med 9. Så vi tittar hur de räknar. Så har vi fem x plus 4 i minus 3 är lika med 9. Alltså värdet 9. Så har vi, jag vill inte ha den så adderar jag. Är där jag. 3, den här 0, så är det 5x plus 4 i är lika med 12. Det betyder 4x, äh, 5x plus 4 i är lika med 12. Så sätter jag in den, den här. Är lika med 12. Så 12 är lika med a. Så värdet på a måste vara 12.